Uppgift 23 eller uppgift 25 i matte 2c. Undersök följande påståenden. En rät linje skär alltid en andragradsfunktion på två ställen. Jag har förberett lite. Titta här. Så just nu de skär i två linjer. Men om jag ändrar en kanske. Alltså går jag lite ner. Det finns en som de kommer att träffa någonstans bara en gång. Och den heter tangentpunkten. Alltså den här linjen tangerar med den här linjen i en och endast en punkt då. Då är det falskt den där. Två andragradsfunktioner kan skära varandra i en noll, en eller två punkter. Ska vi titta. Ska vi titta på andra påståendena då som jag har nyss läst. Jag har förberett lite här också. Det var inte den som jag skulle visa. Förlåt. Här. Som ni ser här, jag har en röd och en blå linje. Om jag ska flytta den blåa linjen då, så att jag kommer precis där kanske, då är de en eller ut, inte. De kommer inte träffa. Eller två. Då är det sant, den här påståenden då. Två andragradsfunktioner kan skära varandra i noll, ett eller två punkter. Och naturligtvis, ni kan hitta hela tiden vilka punkter den är. En bok har gett massor av exempel som ni kan titta. Jag har använt bara den här innan. Så som ni ser att ni har den punkten. Denna funktionen. När det bara en. Så den där funktionen vi har. Och sen, ja, ni kan ändra hur mycket ni vill. Där också. Det blir så.